Ja, då går vi spelet vidare här i Pilaro Billising Open här med pojksingel 10, poolspel. Och då har jag August Gustafsson här, GLTK, som spelade sin första match i sin pool. Och vann den med 6-3, 6-3. Det var ju ganska så komfortabelt det där. Hade du särskilda tankar när du gick in på banan? Någon taktik du skulle ha eller? Nej. Ingen speciell. Ingen speciell. När du spelar annars, vad har du? Tänker du något särskilt? Att du siktar på bäcken eller forehand? Ja, eller? Nej, jag brukar försöka vara här och titta på när de andra spelar och se hur de spelar. Ja. För de sämsta slagen är där jag skjuter. Ursäkta, men hörde jag inte du sa att? Det sämsta slaget de har, det är där jag skjuter mest. Det är när du skjuter? Ja. Ja, men det är inte dumt att tänka lite grann innan. Ja. Så. Vilket tycker du själv är det svåraste slaget att slå då? Smash. Smash? Mm. Ja. Och det är speciellt synlig att missa. Mm. Ja. Ja, nu är det den här matchen. Vad tror du sen om du har en match kvar här nu? Mm. Ett tag. Vad tror du om den då? Mm. Har du bra chans att vinna? Han som jag mötte nu. Ja. Han hade vunnit mot han 6-2, 6-3 tror jag. Ja. Så jag tror jag har en chans. Du tror en chans och då kanske vi får se det vidare i turneringen också. Mm. Mm. Ja. Nej, men grattis till segern och lycka till i fortsättningen. Ja, tack för att prata med dig. Mm, tack. Så då.